I gränsbevakarnas Sverige får vi för första gången följa dem som bevakar och skyddar Sveriges gränser. Och som varje dag förhindrar att farliga, förbjudna och ibland märkliga saker kommer in i vårt land. Jag upplever dig väldigt nervös. So should I get naked? No. Why do you have a gun under your seat? Ja, det är ju så värt yrke. Det kan hända varför något som helst. Men som alltid annars så hoppas vi ju på att det ska bli grovt. Att vi ska ta något riktigt stort beslag. Det här är en unik inblick i den svenska tullens arbete med att skydda vårt lands gränser. Väldigt många. Ja, det är sjukt många. Närmare 2000 ungdomar befinner sig i Värtahamnen i Stockholm. Redo för att under ett dygn festa loss ute på Östersjön. Det vi kan förvänta oss idag, det kommer ju vara narkotika. Det är vad det tidigare har varit och kommer fortsätta att vara. Nu har de börjat släppa på. Fortsätt att gå på det bara. Så, in! När jag står i tullfiltret så tittar jag egentligen på allt möjligt. Allt från ja, personen och ifall den har med sig någon väska eller ifall den uppträder på ett visst sätt. Om det finns något nervöst beteende. Hej! Jag ser ju två killar med solhattar och jag tyckte att de uppträdde väldigt, väldigt nervöst. Ni kan tömma era fickor också. Det ni har kan ni lägga upp här. Absolut. Ja. Ni har ingen narkotika med er idag? Varför? Jag upplever dig väldigt nervös. Jo. Ja. Jag blir lite, nervös nu när du sa det. Ja, det är bara kolla det. Jag har ingenting. Det är inte att du har någonting. Därför är du nervös. Nej. Personer kan bli nervösa på grund av att vi stannar om. Prata med dem och be dem följa med in på kontroll. Det är oftast helt naturligt att man blir det. Eller så är det för att man har med sig någonting man inte får ha. Det brukar oftast visa sig under kontrollen efter man har ställt frågor. Det vi kommer göra är att du kommer följa med mig i ett rum lite snabbt så ska vi kika lite under kläderna också. Okej, ja. Så, ska vi... Vi har inte hittat någonting nu, men jag upplever att han som Timor tog in på 27 är väldigt... väldigt nervös. Så vi får se om det är så att han har någonting i kläderna. Så, varsågod. På färjeterminalen i Ystad, som är en av de mest trafikerade vägarna till och från övriga Europa, har tullinspektören Niklas och hans team stoppat en långtradarchaufför som anlänt från Polen. Ska du leverera allting i Norge eller? Ja, alltid leverera till Norge. Men det är aldrig du som lastar eller? Lastar i Polen. Vem lastar i Polen? Bin. Okej. Du är väldigt nervös. Är det något olagligt i... Vi får gå, du får öppna här. Vi tittar. Det är svårt att just den magkänslan. Att, men när man har pratat med tiotusentals resenärer och då får man den känslan av att när det är någon som jag tycker är lite extra obehagligt. Håll ett öga på en sån jävla. Jag får gå nästan ända längst fram på trailern så ser jag svarta sopsäckar. Det är väldigt sällan man transporterar laglig gods på det här sättet. Vi har nu beslag på gång. Det som kommer hända nu är att du är gripen. Gripen? Ja. Gripen. För olovlig förflyttning av punktskattepliktiga varor. Ja,
Jag behöver en till hit här. Vi måste förflytta denna lastbilen hit till vår kontrollhall. Den är full med cigaretter. Arlanda är Sveriges största flygplats med kapacitet på upp till 80 starter och landningar per timme. Och mer än 26 miljoner passagerare kan passera tullen varje år. I filtret på Arlanda har Olivia problem med en kvinna som är allt annat än nöjd över att ha blivit intagen för en tullkontroll. Can you be nice when you talk to me? I don't know. Am I... Should I can talk English now? I don't know, I try to be cultivated, but you know, I must be very stupid because I don't speak Swedish. Viskudar. Det är jätteundligt allting. Hon ska vara här i 6 dagar. Hon har visat upp adressen på något hostel som hon ska bo på. I booked a hostel. Men jag misstänker att hon ska jobba här med... Where are you traveling from? I think I have told your colleague, Benjamin. 61. Vill du kanske ta över lite grann? Is Sweden still part of the European Commission? It is a question. Mig, is Sweden still part of the European Commission? Vi verkar också ha kommit lite klinisk på en gång. Ja. Can I look at your passport, please? Of course. So, just a question. Are you here for holiday? So, why would I answer the question? You don't have to answer. It will just take longer. If you can answer the questions, we might be able to finish the control earlier. Wow. Alltså det händer ibland att folk försöker provocera. Det bästa är väl att vara lugn, för då brukar ju oftast de vara lugna. Men man måste ju också ha en gräns, då kan ju liksom inte få härja fritt hur de vill. Hur är det kanske 27? Jag tycker också det. Det är liksom inga svar. Eftersom den upprörda kvinnan fortsätter att bete sig konstigt och inte vill svara på tullinspektörernas frågor, tar man beslutet att genomföra en kroppsvisitation, en så kallad 27a. I want my colleagues to look inside your clothes. You want to search me? Yes, I want to search you. Okay, you want to search me because of suspicion of drug smuggling. So should I get naked? No. You don't want to search me. Should I get naked? Not here. So this isn't enough for Swedish people. Okay, put your shirt on. Put it on. So you cannot search me. You can take me in directly. Oh. You take me in directly. You want to search me? No, not here. Put your shirt. No, wait, stop. Here. Put your shirt on. Put your shirt on. You have to search me here. Be calm and put your shirt on. We're gonna go to a special room, okay? Yeah. Please. So this is the money. Oh, so if you want to search me. No, wait. Take it easy. This is your money. Okay, please. Okay, my passport. Yes, your passport is here. So I'll take my passport with me. No, you can take your money with you. Here's your money. She's not from the police, but she has the right to put me in jail. Okay, so we're gonna go in here. I think this is about money. Väldigt nervös. Det här förklarar nog nervositeten hos den här killen. I Värtahamnen i Stockholm har tullinspektörerna Timor och Olivia i sin jakt på narkotika stoppat 2 till synes nervösa kryssningsdeltagare. Jag upplever dig väldigt nervös. Väldigt nervös. Det är säkert att du inte har någonting. Nej. Du är nervös på grund av kontrollen eller för att du har någonting? Alltså jag är nervös för att jag aldrig varit igenom det. Det känns som att... Så, du ska också följa med mig in. Perfekt. Ja, du är färdig. Så att antingen om du vill gå ut och vänta på din kompis där. Ja, nej men gör det. Så att det är bara att du går ut genom dörren där så kan du vänta på honom så kommer han alldeles strax. När den andra personen fick följa med in, då märkte jag också att han var till och med mer nervös i rummet. Och när vi då påbörjade den här ytliga kroppsbesiktningen så får han ju ta av sig sin hatt. Och jag märkte att han inte riktigt ville det. Och det visar sig snabbt vad det är han har gömt. Då har vi hittat den här under 27an.
Jag vet inte vad som är i den, men med tanke på att den är inplastad så är det förmodligen för att man vill försöka dölja lukten. Så jag ska ta en titt i den här och se vad som finns i den helt enkelt. Det här förklarar nog nervositeten hos den här killen. Bingo. Här har vi misstänkt narkotika. Så här har det legat. Ja. Och den var ju helt dränkt av svetten här så att han har varit väldigt nervös. Ja, jag förstår. Så jag tänker vi väger det här så får vi se. Han hade det under hatten. Okej. Så jag ska bara färdigställa, kolla skorna så att ingenting är dem och så kommer jag tillbaka. Då kan vi ta det därifrån. Ja. Ska vi se, ska vi ta och väga det här då? Se hur mycket det blir. Vi sätter 1,1 på den här. Det här kommer skickas på analys på ett labb. Han har ju uppgett att det är amfetamin, men det kommer dubbelkollas ändå. Och sen så kommer de även väga om det här så att det blir en precis vikt. Då den unge mannen erkänt att han har smugglat amfetamin misstänks han för innehav. Ett brott som kan leda till böter eller fängelse. I Ystad har Niklas gjort ett fynd under en lastbilskontroll. Det som kommer hända nu är att du är gripen. Gripen? Ja. Du är gripen för kontraband i trailern. Så ska du få gå bort till vår bil där. Jag behöver en till hit här. Vi måste förflytta denna lastbilen hit till vår kontrollhall. Den är full med cigaretter. Sitta in. Den polska lastbilschauffören tas in på förhör och lastbilen körs till en kontrollplats då det kan finnas mer smuggelgods gömt. Vi har denna lastbilen. Lisa och Adam, ni kan börja att kolla hur mycket det är och ta ut cigaretterna. Har du en? Grann och mycket på cigaretter. Ja, de är tomiga. Vad är den då? Nej, vi inte. Det är gjort då. Öppna. Spännande. Oh yes. Då får vi ändra rubriceringen till grov smuggling. Det var ju nice ju. Det var riktigt trevligt. Vi är uppe i väldigt stora mängder. Även på cigaretterna och nu på alkoholen. Vi är väldigt nöjda att ha förhindrat den här transporten. Det är mycket pengar som går förlorat, den svarta marknaden som har stoppats vid gränsen. Så det känns jäkligt bra. Ja, men då ska vi bara bestämma om vilken smörgåstårta vi ska ha. Det är en tradition på Tullverket och det är ju att när man hittar stora ärenden så ska man gruppchefen leverera en smörgåstårta. Så att det gör jag med glädje. Det blir räkor. Nej, kyckling. Jag är chef. Det blir räkor. Fjort. Nice. På Arlanda har tullinspektörerna beslutat om en kroppsvisitation av den stökiga kvinnan som ankommit med ett plan från Belgien. Okay, you want to search me because of suspicion of drug smuggling. So should I get naked? No. You don't want to search me. Should I get naked? Not here, please, come on. Keep the money. I have your money. Keep the money. I think this is about money. Okay, so we're gonna go in here. Det får man inte heller glömma bort att det är rätt vanligt att folk beter sig på det här sättet för att man vill undkomma en kontroll. Och vi kan liksom inte ge med oss bara för att någon inte vill svara på frågor eller beter sig vad jag tycker är ganska illa. Utan vi måste ju på något sätt komma fram till att det här är ingenting för oss. Då är vi klar där inne. Ingenting? Ingenting. Det känns som att vi... Oavsett vad hon ska göra här så känns det som att vi kan släppa henne vidare. Jag tror inte att det är någonting för oss, så att säga. So you have checked everything? You just pack your stuff and then you free to go. I am free to go. Yeah. So I'm not your slave anymore. Nice. You need help packing? Oj, förlåt. Okay.
They say this is the custody, but I have seen the Spanish police, and they haven't treated me just like Swedish people. Okay, listen. Just pack your stuff now, okay? Are you passive aggressive? No, just pack your stuff. Oh, I think there was something missing. I had a wallet with money. Where is it? Here. Underneath the bag? So nice. So you put it underneath the bag. Very nice. Very nice. So you want to take something else from me? I mean, honor, respect. När folk säger dumma saker, då, alltså, jag tar inte åt mig, jag bryr mig inte ett dugg. Men det är ju påfrestande att stå och för det första vänta på att hon ska packa ihop alla sina grejer och hon ska gå igenom allting. Och sen så säger de massa fula saker samtidigt, så det är ju liksom rätt påfrestande. Men ja, det är bara på ett igen efteråt. If you want to file a complaint to Swedish customs. No, why? Why? Well, you have the right to. And here's where you can write the letter. Do I have rights? You have the rights, absolutely. Really? Here's a phone number, there you have the name of me if you want to file the complaint. Which rights do I have in Sweden? Everybody has rights. Everyone, even dogs. I'm not talking about dogs, I'm talking about people. So you make a difference between dogs and people. Absolutely. You treat people like dogs. Thank you so much. Thank you. Have a good day. I hope I get to see you soon. Färjeterminalen i Ystad är tullinspektörerna i full färd med att kontrollera eftermiddagsfärjan från Sassnitz i Tyskland. Kopi. Tibors kopi auto. Bagna Polonia. Aha, okay. Det tar inte lång tid innan en man och en kvinna väcker deras uppmärksamhet. Mister, kom ut. Malmö, Stockholm. Okay. 3-4 dagar, typ köpa bil. Fattar jag det som? Den här bilen är en polskregad personbil, kommer från Tyskland. Blir uttagen för kontroll av en kollega som upplever föraren som väldigt nervös. Auto, kontroll, okej? Okay. Ja, så nu kan komma med mig. Vi tar in bilen i garaget. Jag pratade med honom. Han sa att... Han ska hit och titta på en skrotbil i Stockholm. Ja. Han skulle vara här några dagar. Men om man kollar på packningen de har med sig så verkar det väl snarare som att de ska flytta hit. Annars tar man inte med sig mikro- och stekpannor och resten av bohaget. Du tar lite mer av story, vad de ska göra, att jag försöker få lite mer. Vad fan, det är ju katt där. Jag sitter med en jävla katt här under sätet. Fan. Why do you have a gun under your seat? Du förstår svenska? Ja, lite. Lite? Ja. Jobbar i Finland. Bor du i Sverige? Ja. Är du din bil? Ja. I Haparanda, vid gränsövergången mellan Sverige och Finland, befinner sig idag tullinspektören Lars, som är utlånad från Skåne under operation Vårflod. Det är för att ytterligare förstärka kontrollen av fordon på väg in i Sverige. Do you have something to declare for the customs? No, alcohol, no. Alcohol, tobacco? Or no, something no, like nothing. We're just going to shop. To shop? Yeah. Ah, okay.
But do like this, my colleagues want to take a look in the car. So just go down to my colleagues, they'll take a look in the car, okay? Ja, jag tar ut den lilla Mercedesen. Bara ta en titt i bilen. Jag får i alla fall en känsla att det är någonting som inte står rätt till. När tullinspektörerna letar igenom bilen hittar de något i bagageutrymmet som får dem på helspänn. Do you own any weapons? No. What's the target sign for? I'm part of a Finnish reservist action. If you step out? Yes. Come here. Yes. I'm part of Finnish reservist. And I go shooting every other Friday in summer. And I starting to bring my own. Han berättar ju att han är, som vi kallar det i Sverige, hemvärnsman. Yeah, but you don't own. I don't know, own any weapons. No. Yeah, no. Okay. Not yet. Not yet. Not yet. Vissa är ju snackiga av sig själv. Andra börjar prata när de blir nervösa och man känner att de kommer med bortförklaringar. De vill hela tiden prata på. Är det den här? I've never opened that before. So I don't know how that functions. Elsie, kom hit där det är tydligen vapen och den är bilen. Vi tar dem här upp mot väggen. Mister, you come over here. Yeah. Hands against this. Yeah. You have something in the car that you're not allowed to? No. Hey, I'm talking to you. Yeah. Do you have anything in the car that you're not allowed to have? Oh yes, no, but I don't. No, no, honest, I don't know. Okay. What did you find then? Oh fuck, did you find that? Okay, mister. Yeah. Jag får en till som håller koll här för han. När man hör vapen, då vet man att situationen kan snabbt ändras och bli väldigt allvarlig. Så då gäller det att snabbt gå in, ta kommando över situationen. Hur ser den här ut? Är det under? Ja, under för det. Jag har flyttat den så vi kan se här. Så ta fram den bara så. Ska du ta fram den? Ja, där fram. Ett lastfartyg från Colombia har anlänt hamnen i Uddevalla. Fartyget är enligt uppgift lastat med stenkolsbränsle, men det finns starka misstankar att det inte är det enda som finns i lasten. 2 månader tidigare hittade några hamnarbetare 25 kilo kokain i ett liknande fartyg, och Tullverkets kriminalavdelning misstänker att smugglarna nu kommer göra ett nytt försök att få in knarket i landet. Därför sätts fartyget under bevakning med gömda spanare och övervakningskameror i hamnområdet. Ett sånt här uppdrag är once in a lifetime. Och det är nervöst. Det är spännande samtidigt som det kan faktiskt vara så att ingenting händer här. Och som spanare så har man alltid det mindsetet att det kan vara så att ingenting händer. Klockan börjar närma sig midnatt, så hör jag en kollega från övervakningscentralen ropa: det är någon där nu. Det är fan någon där. Det är 3 personer längs kajen. Alltså när man hör detta, då pumpar adrenalinet något så enormt. Här bestämmer vi oss för att låta dem gå ombord, leta efter det de letar efter, förhoppningsvis hitta det, och konfrontera dem när de är nere på backen. De kriminella personerna ombord på fartyget bär kroppskameror under lastningen. Det gör de för att bevisa för sina överordnade att de inte stjäl från den dyrbara lasten. På bilderna från övervakningskamerorna syns personerna som lämnar fartyget bärandes på flera tunga väskor. I det här läget
bestämmer vi oss för att gripa dessa. Det är mörkt. Det är nervöst. Vi vet inte vilket våldskapital de här personerna besitter. Men vi kör fram. Vart tog de vägen? De bara försvann. Färjeterminalen i Ystad har tullinspektören Stefan och hans kollegor stoppat en bil som kommit in med eftermiddagsfärjan från Tyskland. När de går igenom bilen hittar man en katt under förarsätet. Vad fan, det är ju katt där! Ja, stackars katt, för helvete. Titta här, det var inget. Hej, kompis. Hej. Det har stått väldigt mycket grejer runt om, så den här stackars katten har ju inte kunnat röra sig någonting. Den har inte tillgång till mat och vatten. Jag antar att den är rätt så stressad och rädd just nu. Man behandlar inte just så. Eftersom katten saknar vaccinationspass så finns det två alternativ. Antingen återvänder paret och katten till Tyskland med nästa färja, eller så kommer ärendet att gå vidare till Jordbruksverket. Det som händer då, det är att en veterinär tillkallas som då tyvärr får avliva katten. Katt, varför? Ingen. Varför? Nej, mår det inte nazar. Ja. Men jag har förklarat att de får åka med första bästa färja härifrån, eller så kommer det inte vara mer katt. Ja. Han verkar förstå det. Vill du ha åka tillbaka då? Ja, ja. Alltså, de vill ha kvar sin katt. Vi har inga andra alternativ. Vi kan inte släppa in hundar, katter som bär med sig sjukdomar, parasiter eller vad det än må vara. Why do you have a gun under your seat? Why? I Uddevallas hamn har tullkriminalens spanare ett misstänkt fartyg från Colombia under bevakning. Man har sett några personer gå ombord och som senare kommer tillbaka bärandes på flera tunga väskor. Något som senare kommer att användas som bevis mot smugglarna är materialet från deras egna kroppskameror. Det är mörkt. Det är nervöst. Vi vet inte vilket våldskapital de här personerna besitter. Men vi kör fram. Vart tog de vägen? De bara försvann. Jag börjar närma mig kajkanten och vattnet. Och där kan man se att det finns en avsats. Då är det en av dem som kastar i en väska i vattnet. Och i det läget tänker jag, shit. Men samtidigt så kan jag se i vattnet att ja, den flyter. Misstänkte gärningsmännen grips på platsen och sen påträffar man ju då det som man misstänker, narkotika, kokain i det här fallet, i de här väskorna. Så småningom har man ju då gjort tester på det här. Man kan se att det är drygt 61 kilo kokain de har i väskorna.
vilket då motsvarar ungefär med den här renhetsgraden som det här kokainet har 100 miljoner kronor på gatan. De inblandade personerna erkänner snabbt på grund av det filmade bevismaterialet. De döms till 7,5 års fängelse och 15 års utvisning. Under 30 mil norr om Uddevalla har Lars och hans kollegor stoppat ett misstänkt fordon vid gränskontrollen i Haparanda. Snabbt tar situationen en helt ny vändning när en pistol hittas i bilen. Är det under? Ja, under. Fråga han varför han har en sån. Ja, tack. Why do you have a gun under your seat? In the winter times I try back practice with the gun. But now I realize that I left it in my car. Under your front seat? Yeah. Why? I got threatened last summer. So. You get threatened last summer? Yeah. Ja, sen så fortsätter jag ju pressa han. Då framkommer ju att han säger att han känner sig hotad och är lite rädd. Och berätta vilket område i Finland han bor i. And you didn't have the license? No license for that. Where did you buy that gun? I don't know, some dude. You don't know? Of course you don't know. No, but that thing is finished with the Finnish police and the justice. Hold. Kom. Eftersom vi hittade det här vapnet och det ligger grejer på passageraren också. Så nu har jag tagit beslut att vi ska göra en mer ingående kontroll. Ta med fordonet till garaget där vi ska titta lite mer i det. Vi utesluter ju inte att han kanske är narkotikapåverkad nu när han kör fordon. Så vi kommer ju göra en drogtest på han. Vi har ju kontrollerat bilen nu här inne i den. Vi har ju även hissat bilen för att kontrollera under. Men vi hittar ju inget som inte får värda. Ja, det visar sig att denna pistolen är en soft air gun. Så i sig är ju inte den olaglig. Men det konstiga är bara att man har den liggande under sätet. Förarens drogtest är färdigt. Lars? Ja. Ja, föraren har ju pissat positivt för amfetamin. Okej. Okay. Då blir det en drograttfylla på detta. Ja. Vi får köra på. Nu kommer ju han transporteras in för att ta blodprov. Så kommer det bli en utredning angående hans körkort och det också. Jag tyckte det var en lyckad kontroll och en lyckad dag. Vi fick ju här en drograttfylla. Och de ska ju inte vara ute och köra på vägen liksom. För det, vi kan ha räddat liv idag. Straffet för drograttfylleri är böter eller fängelse i högst 6 månader. Om brottet skulle vara grovt är straffet fängelse i upp till 2 år. Vill du se mer av vad tullen hittar så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses!